Så varför kan det vara viktigt att aktivt säga det man vill högt? Jo, om man säger det högt, då känner man mer responsibility till att faktiskt göra någonting åt det. Om jag ska bara ta ett litet exempel. Jag tycker det är väldigt pushigt att säga: hej, välkomna, in och följ, prenumerera för mer KBT-utmaningar, så hörs vi även nästa avsnitt. Jo, det är läskigt att säga sånt, för man outar sig själv att vara en person som vill att folk ska stanna kvar vid en. Det är lite läskigt, men i själva verket så, sen jag har gjort och sagt det i mina intron, så har jag fått 30 nya följare. Och det blir jag jätteglad för. Varje gång jag får en ny följare, alltså jag bara, woha! It's a thing! One more! Det känns jättehäftigt att få dela en resa tillsammans med någon. Och det känns då som att jag gör något mer viktigt. Så tusen tack för att du är med mig på min knasiga resa. Och våga säga det du vill göra. Nu handlar det ju om att inspirera mig själv och andra. Så du får fortsätta och följa om du vill. Det skulle göra mig jätteglad. Tusen tack. God morgon! God morgon! Idag ska ni få se mig och mitt gäng som ni ser här. För jag kommer ha elektroder på huvudet. Teletubbies. Och de är ju söta. Jag var rädd för solen när jag var liten. Jag tyckte den var jätteläskig. Jag kommer hoppa mellan tre olika dagar. Det kommer vara en gång när jag gör mitt EEG, de där elektroderna. En dag är när jag är på vanlig samtalskontakt. Och en annan dag är när jag har varit på psykolog, tror jag. Och jag har belönat mig själv med att köpa blommor efter ett av mina besök. Att få se någonting växa som man har tagit hand om ett bra tag, till exempel som mina paprikaplantor, det är helt underbart. Det känns så himla skönt att veta att man kan ta hand om någonting. Mina paprikor som jag sådde i februari äntligen blivit röda. Jag är så himla glad. Nu ska ni få se dem. Kolla vad underbart. Så so cute. De andra ska nog få en liten stund till. Amazing. Min första egna paprika någonsin. And it was so cute. Jag tycker om växter och jag tycker om att ta hand om djur. Så det är jätteskönt att få veta att man lyckas att hålla saker vid liv. Om du vill känna dig lite mer behövd, köp en växt. Och jag kan rekommendera fredskalla, för de är jättebra på att överleva hårda förhållanden. De visar när de behöver vatten. De så här sloknar lite. Och om sen är de på vatten så växer de upp igen. Så jättebra växt. Fredskalla. Jag tycker bäst om växter som enbart är gröna. De får en liten ljus blomma också. Men de är frodiga. Det känns verkligen inte som höst än. Och det är så himla skönt här ute. Jag står vid ett solrosefält. Och det är helt underbart. Jag har varit på möte idag. Och det här är det tredje mötet den här veckan. Så fredag är idag. Jag förtjänar något extra bra. Och vad gjorde jag? Jag tog tag i att faktiskt åka iväg och göra en liten shoppingtur efter mitt besök. Och det är någonting som, när jag mådde som sämst, jag tog inte för mig att göra det. Och jag är så himla glad att jag faktiskt valde att ta en liten omväg från stan, åka ut till Torneby. Fyra blommor. Yeah. Och vad gör det här då med mig? Eftersom jag var trött och bara ville hem och inte tänka på och var rädd för att bli rädd liksom när jag var ute, så kände jag att I'm gonna grab this moment och göra någonting av det.
Och det gjorde jag och jag är så nöjd nu. Och nu är jag på väg, cykelväg hem och får det här solroshavet bakom mig. Jag hoppas verkligen att du gör saker som blir bra för dig och unnar dig själv saker när, ja, livet inte kanske alltid är på topp. Unna dig mer saker, gör mer för dig själv. Om jag får gå tillbaka och ändra någonting i livet, det är på riktigt alltså att när jag väl mådde som sämst så skulle jag verkligen gjort saker som jag förtjänar att göra. Bra saker för att må bättre. Man kan inte må bättre om man mår dåligt och inte gör bra saker. Så du förtjänar att må bra. Det gör alla. Och jag önskar att du tar tag i att göra bra saker för dig själv. Här är mina två ihoppackade paket från Blomsterlandet. Så ni ska få se blomstrande solrosor och jättefina växter som jag sen ska plocka upp hemifrån. Hemma. Det blir många fjärrsägningar när man ser så är lite trött, va? Men gör ingenting. För vem är perfekt? Och vem är perfekt och vem tänker du skära bort allt? Det kommer inte vara mig själv. Alltså jag kan inte ha för mycket växter där de ser ut så här. Men du förtjänar att köpa de sakerna du vill. Vi lever och vi lever bara en gång tydligen. Jag vill tro att vi lever flera gånger, men då ska vi göra det på ett bra sätt och ett liv att minnas. Och det är för mig att ha lite växter omkring dig. Och katter såklart. Kolla på den här. Visst är den fin? Och så var det rabatt på den. Yay! Det är en Calathea Amazing. En Monstrera. Även den är jättestor. Vacker. Jag skulle köpa en, men jag tänkte att jag får unna mig att köpa de jag vill. För att jag har gjort, ja, jag har gjort ett bra arbete med att gå på möten. 3 stycken i veckan, så jag förtjänar det. Och ingen ska tycka sig så om det. Inte ens killen som tycker att vi redan har för mycket växter. Jag får ställa de här växterna bakom några av mina andra växter. Behöver jag säga mer? Än att visa det här bladet. No. This is unbelievable. Den är så himla vacker. Men den kostar 100 kronor i alla fall. Alltså, I'm in love. I'm in love. I'm in love. I'm so in love. Alltså, gud, Julia, hon är för mycket. Ja, eller så lever jag ut. Och bara tycker det är nice. Den fjärde och sista. Kolla baksidan. Det ser ut som igår. Nej, inte riktigt. Men... Och det är också en Calathea. Så jag har köpt här 2 Calathea. Den här är Calathea. Och den här är Calathea. De är jätteolika. Som sagt. Och sen så en Monstrera. Och en, vad heter den här? Kodiaem. Van Large. Nej, Large. Den heter Petra i alla fall. And I'm so happy, I'm so happy. Nu är det så att jag inte har mer krukor hemma, så jag kommer ta såna här akryllådor, tänker jag. Så de får dela plats. Så nu är den stora frågan. Kommer min kille att märka att det är nya blommor hemma? Hur lång tid kommer det ta? I don't know. Jag tror... 2 eller 3 dagar. Det kan ju också vara minuter. För vi alla människor behöver känna oss behövda. Och det kanske låter konstigt att en växt kan göra något och hjälpa till, men testa. Du kommer garanterat att fixa en fredskalla. Och det är jättekul för man kan ta sticklingar på dem och låta dem, ja, föröka sig. Så man har en moderplanta och sen så planterar man om och så får man fler stycken. It's a good tips. Paprikaplantor, om ni har paprikaplantor ute på balkongen och så, de kan ni ta in för de är fleråriga. Jag ska testa det första gången om jag kan övervintra mina och sen kunna ställa ut nästa år. Det blir min
min träning i växtriket det här året. Så här ser sjukhuset södra del ut. Idag ska jag göra en EEG och det är att man sätter elektroder på huvudet för att mäta någonting i huvudet. Jag tror att man ska kolla om man har epilepsi, apropå mitt anfall. Så förra veckan körde jag EGT och nu är det EEG. Så förut kroppen, nu huvudet. Punkter. Så ska vi se hur det ser ut. Och om det är bra med mig. Och hur många elektroder var det? Sådana proppar. Oj, gud vad salt. 23. Fortfarande salt kvar. EEG färdig. Och salt i håret. Nu när det börjar bli lite höstigt så kan man använda en tjocktröja som halsduk. Jag har virat den 2 varv och dubbelvikt den. Jätteskönt. Men jag ska bli bättre på att ta med mig halsduk och särskilt vatten när man ska cykla så långt. Ja, var förberedd. Det var en äldre herre som sprang förbi precis och han var jättegammal. Så jag bara, vad duktig du är. Han bara, sa ingenting. Sprid lite mer glädje i världen. Du kommer bli glad av att ge en bra komplimang och snäll. Och det kanske sätter den andra personen i bra tankar. Även om den såg butter ut. Kommer ju ändå bli kul. Så varför pratar jag då hela tiden om att inte behöva göra saker perfekt? Att man ska sänka garden lite? Jo, det är för att när jag ska göra någonting, då kommer liksom alla de här perfekta tankarna in. Så när jag har gjort en sak som jag tror inte kan bli bättre, så är jag ändå tveksam på om det är så bra som det verkligen kan vara. Till exempel, ja, men om man ska skura toaletten då, kan jag göra det ännu mer perfekt? Då kommer du vara orolig för om du har gjort tillräckligt. Jämfört med om, och då kanske du inte ens kommer ta upp dina saker, göra det, städa där, fixa det, skriva ett CV. För att du är så rädd för att det inte kan bli perfekt så att du inte ens börjar. Och bara gör det och strunta i att det kommer bli perfekt eller inte. Ju mindre perfektion du sänker i livet, desto mer saker kommer du uppnå och bli färdig med. Så det är därför det är viktigt att tänka bort, få bort plåstret om perfektion, för det kommer inte gynna dig. Det gynnar inte mig och vi behöver slappna av lite i vårt liv. För annars kommer vi ingenstans. Därför vill jag öva bort perfektion, för annars blir jag handlingsförlamad. De här var jättevackra. Jag vet inte vad det är för någonting, men den är lika stor som en tumme. Det ser ut som klöver, fast rött, fast lite längre knopp. En blodröd. Så, ska vi gå in i havet med solrosor. Det är så vackert om man cyklar den här rundan. En läskig sak, det är att våga gå med en kamera så här framför sig utomhus på stan. Hej! Hej på bloggen. Idag ska jag köpa på Kjuttermanrean. Nej, jag ska. Jag är ingen shopaholic. I så fall är jag en findekärring, som min kille brukar säga. Jag älskar att fynda på second hand. I love it. Men jag kommer öva på det idag. Att gå runt med en kamera så här. Ute på det centrum och
på väg mot ett café in ja, nära stan. Så det får ni se nu. Tack för att du visar hänsyn. Håll avstånd till varandra. Undvik trängsel ombord vid på- och avstigning och på stationen. Någonting jag behöver öva på, det är att vara mig själv ute bland folk. Och mig själv, ja, det är att hålla på med en kamera. Så nu ska jag testa hur långt jag vågar hålla den här, kan vi se. Och redan nu blir det jobbigt. Hinner jag över gröna? Nej! Precis. Inte. Jo. Egen KBT. Träna sig själv till att göra saker som man vill göra utanför hemmet. Som, ja, för mig då, inte jag gjort på jättelänge. Och i det här fallet, gå runt och prata med mig själv med en kamera. För att jag älskar kameror. Varför? För att jag älskar att redigera. Och jag har velat min tid på jorden ska kunna kanske hjälpa någon. Och definitivt vara dokumenterad. Åh, vad skönt. Jag känner träningsvärk i armen. Hell yeah. Hoppas jag har spelat in nu. You never know. Jo, för den här visar att jag har gjort det. Den blinkar. Blink. Det här är bra social träning. Inte prata med någon, men gå runt och prata med sig själv. Jag vågar. Jag kan. Woohoo! Och så är det där med solen igen. Alltså Linköping har väldigt bra fina ställen att vara på i stan. Jag tog inte riktigt tillvara på det när jag bodde i stan. Men det är väl det. Ibland är det för nära. För att man ska uppskatta det. Till exempel som Scandics lilla beach. Ägaren där som äger det där kaféet är jättetrevlig. Och nu har han byggt ut väldigt mycket jämfört med förra året. Scandic är där. Stora vita byggnaden. Där är glasscaféet. Minigolf. Där borta har vi stan. Och där borta är stationen. Och här har vi Stångebrofältet. Och jag ska till ett mysigt café som heter Åbacka Café. Att stanna upp i vardagen och göra någonting som inte handlar om att du ska till nästa mål hela tiden är jätteviktigt. Att stanna upp där du är. Det här låter lite typ så här, lite yoga-aktigt, jag vet inte, lite klyschigt kanske. Men stanna upp, sätt dig ner på en bänk, sätt dig ner, ta in solen, lukta, vad känner du för lukter. Allt sånt där är jätteviktigt när man har olika diagnoser. Att stanna upp i vardagen och försöka vara relaxad i omgivningen. Öva på det du med, det gör jag. Du ska få se det här. En sak jag ska öva mer på, det är att vara ute och bara sitta och ta det lugnt emellan typ möten och mellan aktiviteter. Nu sitter jag här utanför det huset. Det är det jag pratade med kuratorn eller samordnaren eller jag vet inte vad det är. Och här har de en liten bäck. Vattenbäck. Jättemysigt. Och bara ta in lite sol. Sola mitt ansikte under all foundation. Och jag kommer idag åka till min tjejkompis. Och bara överraska henne. Gör någonting som inte jag brukar göra. Gör spontan grejer. Det. Så nu ska jag spontan åka till min kompis. Och det ska bli kul. Får vi se om hon har tid för mig. Hon kanske är på jobbet. Hon kanske är på förskolan. But I don't know. We will see. So, amazing. Nu till cykeln.
Jag älskar naturen och om inte jag kommer ut så ofta i naturen som jag vill, ja då får jag ta hem naturen. Och det har jag gjort. Och fredskallor som sagt, de är de bästa plantorna att ha hemma. Det är till och med så att NASA har lagt på sin prio 1-lista bland... Det är fredskallan som är den absolut bästa blomman, växten, för att återskapa och ta bort koldioxid. Så att ha en fredskalla i sovrummet, det är till och med mycket bättre än, till och med bättre än murgrönan. Murgrönan är känd för att ta bort fukt och mögel, men fredskallan tar bort koldioxid. Ni hör ju att jag är jättesäker på mitt svar. Men i alla fall, det tar bort och renar luften. Det är en sak som är säker och det är från NASA. Och det NASA säger, det är ju lag. Så god morgon och in och följ så missar du inte få se mer KBT-utmaningar som kan se av. Jag hoppas att ni har en bra dag ikväll eller morgon.